Hittar vi Amar Muhsin. Han gjorde två mål i den där vändningen mot Västerås senast och har totalt gjort 6 mål på 6 matcher och leder Superettans skytteliga hans första säsong på den här nivån. En spännande spelare. Får se om han hittar rätt ytterligare här idag när det nu snart är dags för avsparken här mellan Halmstad och AFC. Och då är vi igång. Ja, hamnar in här hos Muhsin och Kar till vänster. Sekovic är ensam nu där kring straffområdet. Lagkamraterna får med Magnus Haglund och Pelle Olsson. Och upp sen från Felix Michel. Och där blir det frispark. Utrymme kan bli 4-mot-3-läge här för AFC om de skyndar sig på. Hudo. Lyfter över och så är det nära. Men bra gjort känna av Hudo också. Muhsin. Sådär. Av AFC-kaptenen. Williams vidare till Alsanati. Det är ganska stillastående men här kommer ju då läget. Och där är det 1-0 för AFC. Amar Muhsin fortsätter att göra mål. Och det går till på det här sättet här. Alsanati stillastående så lyckas han peta fram den. Och så blir det ju till en nästan klackframspelning av Sekovic. Till Amar Muhsin. Som befäster sin skytteliga ledning fortsatt. Ja, det är en läcker framspelning. Av Sekovic. Och Amar Muhsin, mål nummer 7 den här säsongen. 7 mål på lika många matcher. Över huvudet på Sekovic. Forsk kan hålla den kvar och här blir det ju en ny chans för Muhsin. Fram. Ända in i offensivt straffområde. Letas snett inåt bakåt. Alsanati! Kort ansats. Baffo sätter den säkert. Och det är säsongen 17-18. Men fler än 3 har han aldrig gjort. Han har en chans att göra det. Ja, där är det över. Den första halvleken här på Örjans vall. 1-1 har vi. En andra halvlek. Ingen frispark där. Muhsin. Åker på den där tacklingen. Ja, Hudo läcker känn och frispark får han också. Ja, så är det frispark sen för Josef Baffo. Får en liten sen spark på sig. Primamar upp till en nötande Muhsin. Ström kan han hitta in mot Sadat Karim som är nära och där sitter 2-1. Sadat Karim när HVK har vänt på matchen. Det där är en bra boll fram. Muhsin var inte offside. Nästa boll in och här är det farligt för Sekovic. Mer AFC här, Fors. Och Hudo med skottet som smiter strax ut. Ekerot är på honom, här är nu Muhsin. Och plats finns på högersidan. Muhsin. William. Jakubu. Kan få tillbaka den. Och så spelar de på ett bra sätt. Ekeroth kommer till läge. Ja, det är oerhört nära. Kommer nästa boll då in i straffområdet. Här finns Sekovic. Där finns också Olsson. Sekunder kvar. Ja, där är det också över. Och Halmstad vinner.
för femte raka matchen.